Sjömanshustrun Elna har varit ensam ett tag. Hennes man gick bort för ett år sedan. Nu bor hon ensam med sina 2 små barn i en liten stuga nära Roska gården som byggs som bäst. Ett pampigt hus växer fram i Gamla Karleby. Och frun i det kommande huset, Maria Sofia Ros, behöver all hjälp hon kan få. Inte minst med barnen. Elna kommer att vara fruns stöd och hennes fasta klippa när vardagen känns tung. Huset blir en fast punkt för dem alla. I all sin prakt och ståtlighet är den Roska gården en del av det förmögna Gamla Karleby. Elna är stolt över sitt arbete och tacksam för att hon tack vare paret Ros kan försörja sin lilla familj. Även kvinnornas liv har genom tiderna berörts av sjöfarten. Hustrun till en framgångsrik redare var också affärsrörelsens ansikte utåt. Hon stod värd när mannens affärer skulle slutföras över en middag. Hon inredde sitt hem med influenser från kontinenten och hennes kläder var av senaste snitt och material. Redan som ung började hon formas för att bli en passande hustru, kanske till och med till någon av sin fars affärsbekanta. Genom äktenskap stärktes banden mellan högre stående familjerna i den egna staden eller grannstaden. Kaptenshustrun hade valet att stanna kvar hemma när mannen lämnade staden för en resa som kunde vara i flera år, eller så kunde hon följa med honom. Om hon följde med på färden skötte hon om kaptenshytten och höll ordning i den personliga gemaken, men hon kunde också lära sig hur skeppet sköttes och fungerade. Hon hade möjlighet att lära sig att navigera och kunde vid behov hjälpa till på fartyget. Många kaptenshustrur har i breven hem till sina barn och väninnor beskrivit det stundtals hårda och för kvinnan ganska ensamma livet ombord. Sjömän hade ogärna med kvinnor på fartyget eftersom gammalt skrock sa att kvinnor ombord betydde olycka. Man trodde att kvinnor tillkallade oväder och storm, att skeppen kunde hamna ur kurs eller att kvinnorna ombord kunde orsaka stiltje eller motvind som förlängde resan. Däremot ansågs det mycket lyckosamt om ett barn föddes ombord på fartyget, och barnet fick vanligtvis namn efter själva skeppet eller en närliggande hamn eller det farvatten man befann sig i. Sjömanshustrun var den av kvinnorna som hade det hårdaste livet. När mannen gick till sjöss fick familjen visserligen pengar, men ovissheten var naturligtvis stor. Skulle han komma tillbaka hade han redan gjort av med alla pengarna på nöjen i främmande hamn. Och när olyckan var framme och det hemska beskedet om makens bortgång kom, vad skulle hon och barnen ta sig till då? Ofta försörjde sig sjömanshustrun med olika sorters handarbeten, tvätteriverksamhet eller som lärarinna om hon själv hade haft turen att få gå i skola. Att dagdrömma måste väl ändå vara tillåtet. Trots de karga tiderna. Johannas stora dröm är att komma sig ut i världen. Som bäst byggs en stor segelbåt i närheten av hennes hem. Redarna bakom skeppsbygget är män, liksom alla som mönstrar på. Ingen kvinna, förstås, det vet ju Johanna. Att det är ren fantasi att en kvinna skulle vara kapten eller sjöman. Men horisonten, vad väntar där? Finns det faktiskt inga möjligheter för en ung kvinna att få arbete på ett skepp? Johanna klär ut sig till man och anmäler sig till den ansvariga för jungfrufärden. Hon lyckas få arbete i kabyssen. En tid senare kastar skeppet loss mot utlandet. Och Johanna vinkar till alla i hamnen den dagen. Nu väntar äventyret. Ingen på skeppet vet att den duktiga unga pojken i skeppsköket egentligen heter Johanna. Under 1800-talet gjorde kvinnorna entré ombord på fartygen. Det var främst i egenskap av kaptenshustru man hittade en kvinna ombord på en segelskuta. Väldigt sällan hade kvinnan ombord faktiskt anställning av rederiet. Däremot finns det dokumenterade fall där kvinnor har klätt ut sig till män för att få anställning ombord, även om det knappast hörde till vanligheterna. Under slutet av 1800-talet och början av 1900-talet blev det vanligare att kvinnor faktiskt fick ta anställning på fartygen.
Främst gällde det ångfartyg som i högre grad hade behov av köks- och städpersonal.